Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom bestämlinjens slutning. Om du vill hänga med så är jag i sidan 77 i din bok Matematik M2b. Ja, jag tar den här möjligheten nu att säga att vad vi pratar här är linjär ekvation eller linjär funktion. Y är lika med kx är därmed m. Du kommer att se sen. Men som jag har sagt, det här är en linjär funktion. Många använder den här linjär ekvation. Men jag ska inte använda ordet linjär ekvation. Jag ska använda linjär funktion. Därför det är en funktion. Du kommer att lära dig om många olika funktioner. Linjär, det ena. Och sen vi har ju andra grad. Och sen tredje, då kommer du lära dig om potens. Och sen fjärde är ju exponentiell. Och du kommer att lära dig också om lite logaritmiska funktioner. Det finns också trigonometriska, men inte i den här kursen. Okay? Men den här är lite bara. Men den här fyra definitivt kommer du att lära dig. Nu ska vi titta på y är lika med kx plus m. Det är linjär. Varför är det linjär? Därför att ekvationen har bara, eller funktionen har bara x upphöjt till 1. Det är den som särskiljer sig från andra. Okay? Och den som vi är intresserade just nu är ju k. Linjens lutning. Så den här är lutning. Ibland kallar vi för k-värde. Och ibland kallar vi, det riktiga namnet är ju riktningskoefficient. Koefficient. Och det är jätteviktigt att du ska lära det här också, att det finns olika situationer där k är. K kan vara större än 0, k kan vara mindre än 0, k kan vara lika med 0 och sen k kan vara oidentifierad. Så hur ser linjerna när det är k är större än 0 då? Då är det stigande. Eller ökande om man säger så. När k är negativ så har vi avtagande. När k är lika med 0 då är det varken gå upp eller gå ner. Linjer funktion har raka linjer. De kan vara sneda eller sånt, men det är aldrig kurvor. Så stigande kommer att se ut så där. Avtagande kommer att se ut så där. Och k, det kommer att vara platt. Som en golv. Okay? Det varken gå upp eller ner. Det k är lika med 0. Den ändrar inte sig. Det är konstant. Och identifierad kommer att se ut så där. Alltså en vertikal linje. Den här är y är lika med a. Därför att det är parallell med x-axeln. Den här blir x är lika med b. Parallell med y-axeln. Okay, ska vi titta på den här nu då? Den här är minskande eller avtagande. Så jag är säkert att det handlar om negativ. K är negativ här. Hur gör det? Man kan ju se ut så här. Förändring i y genom förändring i x. Hur ska man göra då? Man kan göra med en triangel. Så jag skulle göra en triangel här. Eller en stor triangel. Så. Eller en liten, små triangel. Där också. Det går bra också så.
spelar ingen roll. Så förändring i i här är ju två. Två steg neråt, så jag skriver negativ. Den går ner. Och den här går till höger, så det är ju positiv. Så jag har negativ 2 genom 2 är lika med negativ 1. Om vi tittar på den här stor triangel här nu, så har jag 3. Sen går ner fortfarande, så är negativ 3. Så har jag negativ 3 dividerat med 3 är ju fortfarande negativ 1. Här är 1 och sen negativ 1. Så 1, negativ 1 är ju negativ 1 dividerat med 1 är ju fortfarande negativ 1. Så det spelar ingen roll hur stora är dina trianglar. Du kommer få se samma svar. Vi ska titta på nästa. Den här är stigande, så vi förväntar att k är större än 0. Vi ska titta. Vi tar en jättestor triangel. Där, jättestor triangel. Så är det 1, 2, 3, 4, 5. Det är 5. 1, 2, 3, 4, 5 också där. Så ser du att jag har k är lika med 5 genom 5. Alltså 5 genom 5. Det är lika med 1. Om man tittar på liten där då, så har du 1 och 1 där, så blir det 1. Okej. Vi fortsätter här. Då har vi fortfarande den är avtagande, så vi ska ha negativt. Om jag skulle göra från den punkten, ett steg där och ett steg neråt, så negativ 2 där och positiv 1 där. Varför? Därför att det är till höger. Så till höger är hela tiden positiv. Går du ner, det är negativ. Går du upp, positiv. Går du till vänster, negativ. Så här jag kan göra här egentligen. Om jag går till vänster, sen går jag upp 2 där och negativ 1 där. Det går bra också. Så vi tittar. K är lika med, vi börjar med den här. Så vi har negativ 2 genom 1, lika med negativ 2. Och den andra, vi har 2 genom negativ 1, är också negativ 2. Så det spelar ingen roll om det ska gå till höger eller till vänster. Så länge det ska gå upp eller ska gå där sen. Okej. Vad säger den här nu? Så har vi, om vi skulle ta den här då. Vi ska gå ner, minus 1. Vi ska gå till vänster, minus 2. Så har jag k är lika med negativ 1 genom negativ 2. Alltså för det här är vår täljare hela tiden. Så har jag en halv eller 0,5. Men jag kan göra så här också. Höger, upp. Så har jag 2 där och 1 där. Så k är lika med 1 genom 2. Och det där handlar om linjens lutning. Så är det 77 till 81. Uppgifterna 2007 till 2017, 16. Så vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.